Hej! Hej. Vi undrar hur man ska göra om man har tappat känslor för en kille. Om man tappar känslor för en kille? Bra fråga. Du menar tillsammans med? Ja, om man liksom ska göra slut eller om man ska vänta lite eller liksom. Jag tycker att ni ska göra slut eftersom att ni är så pass unga, låter det som. Så finns det ingen annan tillsammans med någon som man inte tycker om. Ja, precis. Sen är det annorlunda om man är vuxen och kanske har barn och gift och så. Men om man är så unga som ni är så finns det ingenting att vänta på. Nej. Tycker jag. Precis. Så det var bara ut och... Ja. Jo. Det tycker jag. Ja. Ja, tack så mycket. Ja, tack själv. Ja, hej då. Hej då. Hej. Hej. Det är så här att så här, eller jag vet inte hur jag ska förklara riktigt. Men så här, min pappa, Ja. han, vänta. Ja, min pappa, han så här, lämnade mig när jag var liten. Ja. Och han vill liksom inte ha så här med mig att göra. Men alltså, jag vet liksom inte, för ibland så tänker jag på honom och jag vet inte liksom hur jag ska göra. Ja, det är klart. Det är ju en väldigt djup fråga. Jag är inte någon psykolog, men om din pappa lämnade dig, för du har en mamma i din närhet, antar jag. Kan du prata någonting med henne om det och så? Ja. Vad säger hon då? Alltså, typ olika grejer. Ja. Men alltså, ja, för antagligen så är det någonting, det är ju antagligen ingenting mellan dig och din pappa, utan det är ju mellan din pappa och mamma. Så det är ju någonting som du måste ta med dig, att liksom inte lägga skulden på dig själv, att det inte du och din pappa har någon kontakt. Utan det är ju någonting, antagligen så har det skurit sig mellan din mamma och pappa. På något Ja. sätt. Så att, och så får du också tänka, just det här med att vända allt det här negativa till något positivt. Kan man ju i så fall tänka att det är i så fall hans förlust. Ja. Sen är det givetvis så här, ja, men det är din pappa och det är klart att du vill ha kontakt med honom, men det är jättekonstigt att man inte vill ha kontakt med sitt barn, och om det är så att han inte vill ha det så är det han som kommer förlora både i längden. Ja. Så att du liksom inte lägger skuld på dig själv att det är någonting som har med dig att göra, för du har inte gjort någonting. Och då är man liksom hjälplös och sitter där mitt i som ett barn. Och vad ska jag göra nu? Men har du testat att prata någonting med honom? Nej. Bor han i Sverige? Ja. Ja. Men det kanske man inte vill göra, men jag hade typ velat ringa honom och fråga varför. Ja. Men så kanske man inte får göra, men då har man i alla fall fått ett svar. Eller att man ska gå och undra hela livet, typ varför vill inte min pappa ha någon kontakt med mig? Jag vet inte. Men jag hade nog ändå velat kanske veta det. Eller så känner man bara så här, nej men jag lämnar det bakom mig och så går man vidare. Så, jag har frågat sin mamma. Ja, du kan ju fråga din mamma såklart. Men ibland, vad jag vet, så kan ju två människor som är liksom ovänner kan ju ha olika sidor av saker och ting. Finns det olika sidor? Tre olika. Ja, en på typ höger sida kan jag säga, en på vänster sida och den samma sida. Sen kan ju sanningen vara liksom, alla kan ju se sanningen i olika vinklar. Men om min pappa inte hade velat ha någon kontakt med mig så hade jag i alla fall någon gång i livet vilja veta varför. Och sen om det är, hur gammal är du nu? 12. 12. Ja, sen om det är när jag är 12 eller om det hade varit när jag var 20, det vet jag inte. Men jag hade kanske ändå velat veta det någon gång. Men det är ju någonting som du själv måste fundera över om du vill eller inte. Men, ja.
Det är jättesvårt. Jättesvår fråga och man får nästan se in till sig själv vad man själv känner kring det. Ja. Yes. Jag ska se, någon skriver här, det kanske hände något mellan din mamma och pappa och inte dig och du kan fråga din mamma sen. Aha. Ja, men det var lite det jag sa. Men jag tror ändå att man absolut kan fråga sin mamma vad som hände. Men ibland kan det vara också bra att prata med den andra personen. Det är jättekonstig den skärmen. Jag tror att min Instagram tycker att vi har liveat för länge nu. För den börjar bli mörkare och mörkare. Okej, men hoppas att det löser sig. Om du bestämmer dig för någonting får du jättegärna höra av dig. Ja. Okej. Okay. Mm. Ha en bra dag. Hej då, lycka till. Hej då. Hej då. Hej då. Hej, jag har en fråga. Ja. Hur ska man göra till exempel om man känner sig dålig och är väldigt deppig? Hur man ska göra? Mm. Det var faktiskt en bra fråga. Jag tror att man måste tänka på varför man är deppig. Mm. Till exempel om det har hänt något speciellt. Eller man bara känner sig deppig generellt. Ja. Yeah. Och typ sätta det i perspektiv mot liksom hela livet tror jag. Mm. Till exempel. Men ser jag också på fråga här. Ja. Ställ en fråga. Nej, jag har ingen fråga. Jo. Ja. Vad ska man tänka på om man har gjort slut eller någonting sånt? Har du tips på? Min kille? Ja. Mm. Det man ska tänka på är, som jag tror är viktigt, är att man ändå försöker vara vänner. Ja. Så att man, liksom, man har ju ändå någon gång liksom tyckt om varandra. Så att det inte blir att man blir vänner, utan att man ändå kan avsluta det fint, tror jag. Det är viktigt. Ja. Mm. Så att man liksom kan säga så här, men vi kan fortfarande vara jättebra vänner, men vi kanske inte är jättekära i varandra längre. Men ändå... Bra vänner, tror jag. Mm. Mm. Laila, ah? Du är bäst på YouTube. Ah, jag men... kollar på dig hela tiden. Ja, ah, vad roligt. Tack så mycket. Det var snällt. Har ni någon... Nej, vi har ingen mer fråga. Ingen mer fråga? Tack för era frågor. Ja, hej då. Hej då. Hej då. Hej. Hur mår du? Ja, jag mår helt okej. Ja. Skönt ändå att det var helt okej. Jag bodde i Stockholm förut när jag var mindre. Ja. Jag flyttade hit till Sollefteå när jag var ungefär 4. Ja. För jag blev lite mobbad i skolan när jag var mindre. Ja. Det var liksom, jag tror att det var min morfars födelsedag vi skulle åka till han. Mm. Jag hade tagit på mig en fin vit klänning. Och så kom det några så här lite större tjejer och började kasta så här lera på mig och sånt. Oj. När jag kom hem var helt min nya klänning förstörd. Ja. Det var jättemysen. Så då försökte ju de hitta ett nytt ställe. För det hade ju pågått ett tag. Ja. Mm, och då hittade de ett nytt. Här i Sollefteå. Så vi flyttade hit. Sen när ettan kom det någon tjej. Jag vill inte ge ut namn för jag tycker inte att det är ställt liksom i fall. Men jag kan säga kanske, vi säger att hon heter Sara. Mm. Då kom det en tjej som heter Sara till skolan ettan. Mm. Och vi var liksom vänner först. Men sen blev det liksom bråk ända upp till femman. Och jag har mått väldigt dåligt. Jag har gjort några saker mot mig själv som jag verkligen inte vill. Mm. Jag har sagt till mamma och sånt och allt som har hänt. Och nu är det lite bråk. Fast nu har hon flyttat. Mm. På ett sätt så känner jag en lättnad. Fast vi började bli typ vänner igen. Och sånt där. De gjorde ju ett hatkonto här på Instagram. Mm. Mot mig. Det var en tjej. Alltså hon fick typ med hela. De jag var med. Mm. Så fick hon med sig dem. Så jag blev liksom själv. Fast jag har en vän som jag aldrig har bråkat med. Och vi är fortfarande vänner idag. Och hon håller jag fortfarande kvar. För hon är verkligen min bästa vän. Mm. Ja, det... Ja.
Jag kan bara säga att jag varit med om liknande när jag var liten. Du mobbade dig också. Jag var jättemobbad när jag var liten. Att jag var ful och sånt där. Ja, de sa att jag var ful och att jag var alltså gjorde fel. Och det är typ en, och det var en kille va? Alltså sen det var ett tre. Alltså det man kan göra, eller jag vet inte vad egentligen man kan göra. Det man egentligen kan göra är bara strunta i det. För att jag hade ganska mycket stöd från mina föräldrar. Och pratade mycket med dem. Och det gjorde att jag fick med mig en styrka hemifrån. Så att när någon sa till mig. Ja men du är så ful. Till exempel. Då hörde jag ju den här rösten inom mig. Där typ min mamma sa så här. Men du är jättefin Laila. Och du är perfekt som du är. Och allt sånt där. Och det gjorde ju att jag någonstans typ blockade det. För det man ska göra när någon säger någonting elakt är ju bara att okej, men det når inte mig, för att det de säger vet man ju om inte är sant. Min mormor, ja. Hon kom ju att prata med mig. För min mamma hade ju sagt att allting kommer bli bra. Och oj, nu blev det mörkt. Och då kom hon ju prata med mig. Och sa allt kommer bli bra, du klarar det här och sånt. Du är fin som du är, du förtjänar inte dem. Och på ett sätt så känns det nu när hon har flyttat och så att det kommer bli bättre, att det kanske kommer bli mindre och att jag får ha min vän i fred och att allt kommer kännas bra igen. Men det kommer bli bra. Det måste du ändå komma ihåg. Att det kommer bli bra. Du kommer inte ha det så här hela tiden. Och de här människorna kommer ju någonstans. Antingen så kanske ni går skilda vägar i framtiden i olika klasser. För så var det för mig att vi hamnar i olika klasser sen. Eller så. Du kommer inte vara med den här personen hela livet. Och sen så någon skrev. Så har ju skolan en skyldighet att hjälpa till om det föregår mobbing. Vilket de. Men sen tycker jag i alla fall i mitt fall. Så blandade vi i typ rektorn och allting. Men det funkade liksom inte. Men sen det är alltid ändå tips att göra det. För vissa skolor och kanske typ idag. Hanterar mycket bättre än på min tid. Men du ska aldrig ta. Men jag som jag sa min vän. I sjuan kommer jag börja där sen. Så har de sagt att jag kommer få hamna med den här tjejen. För det är den enda jag har på hela skolan nästan. Då kommer jag få hamna med henne i sjuan. Mamma har redan pratat med rektorn och alla de nya lärarna jag kommer få. Så de vet också lite hur det är. Det som har hänt och sånt där. Så jag kommer få hamna med den jag. Det är ju väldigt bra. Och då kommer det andra från andra skolor va? Det är väldigt bra. Och då kanske jag får nya vänner liksom så här. Nya som jag inte går tillbaka med de andra. Nej. Men ja, jag tycker ändå att du ska. För du går. Vilken klass gick du nu? I sexan? Ja. Ja, för det är ändå ett halvår kvar. Så du ska inte gå runt och må dåligt i ett halvår. Utan om någon gör någonting helt. Har någon sån där Facebookgrupp som är en hatgrupp mot dig. Så får du anmäla det. Och jag gjorde det. De låtsades vara liksom så här någon annan. Typ så här någon som hette Linnea. Och bara, jag heter Linnea, jag är 12 år. Min mamma har cancer. Jag bara, varför drar du upp att din mamma har cancer liksom? Och då tyckte jag det var bara konstigt. Och så bara, vänta du ska få en bild. Och så tog, och klockan var typ så här 2 på natten. Och då skickade hon en bild så här. Och så var hon så här finklädd och allt. Jag trodde bara, nej men varför tar din pappa så här kort på dig klockan 2 på natten? Jag tyckte det var jättekonstigt. Jättekonstigt, verkligen. Men du måste också komma ihåg så här, att någon som orkar lägga ner så mycket tid på det. Alltså det är ändå en person som orkar lägga ner all den här tiden. Som skapar ett konto och allting för att hata mot dig. Då måste du ändå någonstans tänka på vilket dåligt liv den människan har. För att en människa som mår bra gör inte så. En människa som mår bra fokuserar liksom på allt som är bra. Allt som är bra omkring den. Den håller inte på
och skapa ett hatkonto där man ska hata på andra. Mm. För, så någonstans i det onda så måste man, kan man ju ändå se att den personen mår ju verkligen inte bra som gör det. Mm. Ja, nu när hon åker liksom, då känner jag liksom så här att jag kan ta nya tag det här halvåret nu när det är jullov, så kommer jag ta nya tag, för nu blir det ju 2021. Mm. Och då tänker jag, då kan jag ta nya tag. För ta din pappa kort på dig klockan 2 på natten. Mm. Jag tyckte det var jättekonstigt. Jättekonstigt, verkligen. Men du måste också komma ihåg så här, att någon som orkar lägga ner så mycket tid på det. Alltså det är ändå en person som orkar lägga ner all den här tiden. Som skapar ett konto och allting för att hata mot dig. Då måste du ändå någonstans tänka på vilket dåligt liv den människan har. För att en människa som mår bra gör inte så. En människa som mår bra fokuserar liksom på allt som är bra. Allt som är bra runt omkring. Den håller inte på att skapa ett hatkonto. Där man ska hata på andra. Mm. Så någonstans i det onda så måste man, kan man ju ändå se att den personen mår ju verkligen inte bra som gör det. Mm. Ja, nu när hon åker liksom, då känner jag liksom så här att jag kan ta nya tag det här halvåret nu när det är jullov. Så kommer jag ta nya tag, för nu blir det ju 2021. Mm. Och då tänker jag, då kan jag ta nya tag. Blir lite så här att inte bli nedtryckt. Stå för det jag gör, stå för det jag tycker, stå för det jag känner. Och inte låta någon annan trycka ner mig liksom. Nej, verkligen inte. Alltså, så det bästa är egentligen bara att säga, om någon säger något elakt så skit i det. För att du kommer inte vara med dem ändå i framtiden. Och sen är det väldigt lätt att säga så här, skit i det. Och jag vet hur det är att sitta i skolan. Som jag grät varje dag i skolan. Mm. Men man tar sig igenom det och det gör en bara starkare. Om annan, typ så här, någon som heter Linnea och bara, jag heter Linnea, jag är 12 år, min mamma har cancer. Jag bara, varför drar du upp att din mamma har cancer liksom? Och då tyckte jag det var bara konstigt. Och så tog, och så bara, vänta, du ska få en bild. Och så tog, och klockan var typ så här 2 på natten. Mm. Och då skickade hon en bild så här på henne. Och så var hon så här finklädd och allt. Jag trodde bara, nej men varför tar din pappa så här kort på dig klockan 2 på natten? Mm. Jag tyckte det var jättekonstigt. Jättekonstigt, verkligen. Men du måste också komma ihåg så här, att någon som orkar lägga ner så mycket tid på det. Alltså det är ändå en person som orkar lägga ner all den här tiden. Som skapar ett konto och allting för att hata mot dig. Då måste du ändå någonstans tänka på vilket dåligt liv den människan har. För att en människa som mår bra gör inte så. En människa som mår bra fokuserar liksom på allt som är bra. Allt som är bra runt omkring. Den håller inte på och skapa ett hatkonto där man ska hata på andra. Mm. För, så någonstans i det onda så måste man, kan man ju ändå se att den personen mår ju verkligen inte bra som gör det. Mm. Ja, nu när hon åker liksom, då känner jag liksom så här att jag kan ta nya tag det här halvåret nu när det är jullov. Så kommer jag ta nya tag, för nu blir det ju 2021. Mm. Och då tänker jag, då kan jag ta nya tag. Bli lite så här att inte bli nedtryckt, stå för det jag gör, stå för det jag tycker, stå för det jag känner. Och inte låta någon annan trycka ner mig liksom. Nej, verkligen inte. Så det bästa är egentligen bara säga, om någon säger något elakt så skit i det. För att du kommer inte vara med dem ändå i framtiden. Och sen är det väldigt lätt att säga så här, skit i det. Och jag vet hur det är att sitta i skolan. Som jag grät varje dag i skolan. Mm. Men man tar sig igenom det och det gör en bara starkare. Faktiskt. Ja. Så man får försöka se allting som är dåligt i livet. Får man någonstans försöka se det som att vända det till något positivt. Även om det är svårt. Mm, ja. Så jag vet att det är jättesvårt att göra det där och då. Men man blir ändå starkare av det. Och det är väl typ det positiva man får ta med av det. Ja. Men som sagt, låt ingen trycka ner dig. Och om någon säger det, kan du bara så här, nu vet inte jag vad de säger. Men om någon säger någonting elakt till dig så säger du mer om dem än om dig. Ja, jag har ju några vänner som typ i fotbollen eller någon annan jag träffat. Och de är jättesnälla, de tycker att jag är rolig och allt sånt där. Och jag tycker det är bara roligt att höra att de tycker att jag är rolig, snäll och sånt. Jag tycker det bara är roligt. Och det är de jag får energi av och tänker på liksom.
Det är jättebra. Då ska du fortsätta umgås mer med sådana som ger dig energi. Mm. Och som gör dig glad. Och de är liksom extra vänner. Och sen de i skolan. De är där. Man får se dem som någonting som... Ja. De har ju liksom försökt att trycka ner mig så mycket. Fast de klarar inte det. Det är därför de trycker med mig mer och mer. Mm. Fast nu är jag stark och nu bryr jag mig inte. För jag har fått höra flera saker om och om igen. Mm. Så nu är liksom... Nu vet jag liksom vart gränsen går. Mm. Och nu tror jag att jag kan klara det. För nu har jag hört liksom jättemånga saker om och om igen hela tiden. Så nu klarar jag det. Alltså, ja. Det jag tror det, eller jag hoppas det. Det är jättebra. Och sen tycker jag också så här, om du känner dig typ, men idag känner jag mig extra ledsen för det här. Och vissa dagar är man kanske extra känslig. Mm. Då kan du alltid gå till någon som du vet att du mår bra av och prata med. Till exempel om det är din mamma eller mor. Jag pratar med en kurator på skolan, hon heter Lena. Och jag har pratat med henne sedan jag gick i fyran. Mm. Jag känner verkligen tillit till henne. Och jag mår bra av att prata med henne och min mamma. Det är jättebra att du har personer i din närhet. Det kommer gå bra. Så ta verkligen ingen skit och som sagt, det är en liten del av ditt liv. Och du måste också se det som att det är de som inte mår bra. Liksom. Så att, sen är det jättehemskt med mobbing, men man kan ju inte ändra på andra människor. Nej. Tyvärr, även om man hade önskat det. Ja. Man bara ändrar på hur man tar emot det från dem. Okej, tack så jättemycket för att vi pratade med dig. Ja, men tack själv. Lycka till och hör av dig sen om hur det går. Ja, absolut. Jag gör det. Tack så jättemycket. Tack. Hejdå. Ha det bra. Ha en bra dag. Älskar dig. Hejdå. Hej. Hur mår du? Jag mår jättebra. Hur mår du? Jag mår bra, tack. Alltså, hur kommer man över en kille som man har gillat jättebra med? Som du gillar, har gett jättelänge. Bra fråga. Jag tror att det bästa är att bara låta tiden gå. Och att bara hitta på typ roliga saker så att du glömmer honom. Tror jag. Okay. Om du inte vill bli om ni inte vill vara tillsammans längre. Okay. Men det är svårt. Jag tror bara att tiden måste gå och att man får helt enkelt låta tiden. Alltså att ta den tiden tar. För det är svårt att bara sudda bort också. Ja. Mm. Så att man försöker hitta på roliga saker. Och kanske titta någon annan bara för skojs skull. Eller så att liksom man tänker lite på annat. Eller Emilia, har du någon tips? Nej. Nej, det är en jättesvår fråga. Men jag tror som sagt att man får låta tiden gå. För att om du är jättekär i honom nu. Och så vill han inte vara med dig. Och då kommer du kanske med ett år. Kommer du inte alls känna så här. Då kommer du tänka sig. Gud vad sjukt att jag var så kär i honom. Ja. Tror jag. Men du vill vara ihop med honom och han vill inte ihop med dig. Precis. Mm, den är ju jobbig faktiskt. Men då ska du tänka så här, att han förtjänar inte dig. För om han hade förtjänat dig så hade han ju varit med dig. Och då är det ju inte meant to be. Så då är det bra att ni inte var tillsammans längre. Så brukar jag tänka, att det liksom var bra ändå. Att du slapp man slösa sin tid på honom. Mm. Ja, det är svårt det här med kärlek. Jag önskar att jag kunde trolla. Mm. Har du någon mer fråga? Nej, det var min fråga. Ja. Lycka till, jag hoppas att det går bra. Ja. Ha det så bra. Det kommer. Hejdå. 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 Ja, precis. Det är någon som skriver så här, hon kan ju släppa honom för hon kommer hitta någon bättre, och så är det ju faktiskt.